Atlantiska backparet och så kommer en spelvändning möjligt till i alla fall för Viktor Stjernborg som dumpar den för att åka och byta Synnergård med sin fysik. Och den redsticka som han också kan vara har en del kanske att tillföra till detta Växjö-gäng. Upp igen då från Marcus Synnergård. På backposition bra under sig den offensiva zonen nu från Växjö. Försvaret ifrån Pelicans hockey och lyckas första tillfället att stoppa pucken. Men på returen så är Marcus Sylvegård där och trycker in säsongens första mål i tävlingssammanhang. Återvändaren